heter Ulf Wikström och arbetar som avtalsspecialist vid Operations bemanningsavdelning. Jag arbetar till hälften i form av stöd till HR vad avser kollektivavtalsfrågor, lönerevisioner och i övrigt en bred plog av HR-frågor. I den andra hälften med personaldimensionering på lång sikt och just de operativa kollektivavtalsfrågorna. Det har varit en händelserik och varierande resa och den startade ju långt dessförinnan. Redan 1979 i dåvarande affärsverket SJ, men på godsdivisionen. Inom Green Cargo så har ju resan inneburit att jag vid flera tillfällen flyttat till nya platser och alltid betingat av arbetet. Och sen har ju arbetet i sig varierat över tid. Arbetat både operativt och i stab. Jag har varit chef och jobbat som specialist och suttit i många ledningsgrupper, bland annat i operations i nära 10 år. Och jag har haft förmånen att vara med och påverka i många olika projekt och arbetsgrupper. De flesta känner idag mig som kollektivavtalsspecialisten, men före bolagsstarten så hade jag under mer än 20 år i affärsverket roller som taktiker, produktionsledare, lokalchef, driftområdeschef. Och inte minst då en lång tid som HR Business Partner och med stor påverkan på verksamheten. Jag har jobbat i Luleå, Boden, Ånge, Stockholm, haft en kortare session i Gävle och en höst i mitten av 00-talet var jag till och med utlånad till TGOJ. Spännande. Strax efter årsskiftet 2000-2001 och fram till hösten 2008 var jag i Stockholm som HR-chef för Division Operations. 2008 var jag då trött på 15 års veckopendling och fick i samband med organisationsförändringar möjlighet att komma hem till Umeå som vår business partner. Och så hade jag då en stor palett av specialuppdrag i ryggsäcken. 2012 kom ett erbjudande av planeringsavdelningen att komma till deras nybildade enhet bemanning. Och det slutade då med en delad tjänst mellan produktion och HR. Och där är jag fortfarande. Oj, det är flera. Ja, den största och den vi kanske inte tänker så mycket på, det är ju att vi verkligen blev bolag och kunde börja skaka av oss mycket av den gamla historien. En del tycker kanske inte att det har hänt så mycket, men jag skulle säga att de har definitivt helt fel. Det var ju själva grunden för att komma vidare i företagets utveckling. Och sen kommer då det ständiga arbetet att öka säkerhet, kvalitet, effektivitet. Det hade i och för sig börjat innan 2001, men nu tog det ju fart utan att vi behövde ha de hinder som de helstatliga företagen tvingades jobba med. Tänk på att vi sedan 5 år tillbaka gör samma trafikarbete som för 20 år sedan med mindre än hälften av personalstyrkan. Långt mer än 3% effektivitetsökning per år. Och sen kommer ju alla de omställningar vi tvingats göra på grund av konjunkturen, kundförändringar, konkurrens, infrastrukturförändringar och sättet vi själv utvecklar arbetet på. Jag skulle säga att vi har klarat dem och klarat dem bra. En av de stoltaste ögonblicken, det var nog när vi 2005 då visade ett positivt resultat och det var ju drivet av en sund underliggande verksamhet i kvittot på den gemensamma stora arbetsinsatsen som vi gjorde under de första åren, och då menar jag verkligen hela företaget. Dessutom var det ju då också i huvudsak drivet av egna resurser och där våra egna idéer kom fram. De flesta anekdoter jag kommer på behöver nog ännu ett antal år innan de kan berättas. Men vet ni att namnet Green Cargo från början var namnet på en produktsatsning vi gjorde sista åren på SJ Gods? En lösning för små paket som kom många år för tidigt och lades till handlingarna då. Namnet registrerades ju och kom som vi vet till god användning. Jag har en t-shirt med tryck där namnet finns med flera år innan bolaget tog form. Kul, va?
Man är ju inte 42 år på samma företag utan att trivas. Jag har fått göra mycket olika saker under alla de här åren. Det och så att jag har blivit bra behandlad av företaget har gjort att jag har stannat kvar så länge. Skulle man bara arbeta i någon smal nisch så innebär det ju att du tröttnar efter några år, och så har det ju inte blivit. Och det är jag jättetacksam för. Arbete med järnväg sätter sig under skinnet, sa en kollega, och så är det faktiskt. Tro mig. Skulle jag rekommendera andra att arbeta i Green Cargo? Absolut.